Ronja. Nej, jag ska betala 150 kronor för att fixa baksidan på sin 4. Det var en GoPro. Ja, det ska jag. Ja, han köpte en kupong där. Så han fick, jag tror han betalade 150 kronor skola och kostnad för att 4 år. Var det som var före detta? Ja. Jag läste sen, men jag fattade som att det bara var rabatterat med typ 250. Oberoende på att det skulle då kosta 150. Så kunde det vara olika fel på telefonen. Nej, jag tror att det var, det var ju säkert så själva samma.